Hej och välkommen till Historiakanalen. Mitt namn är Dennis och det här är vår första introduktionsvideo. I kanalen kommer vi gå igenom olika historiska epoker. Vi kommer gå igenom personligheter som utmärker sig själva i dessa epoker. Och det är tänkt att jag även kommer att ladda upp specifika staters historia, områdens historia. Vi kommer gå igenom vetenskapshistoria, evolutionshistoria, litteraturhistoria och religionshistoria. Jag är själv framförallt mycket intresserad av historien som rör de olika nomadiska stammarna från Centralasien, Sveriges stormaktstid. Jag är även intresserad av litteraturhistoria. Jag tänker mig att vi kommer att spela in videos mellan 5-10 minuter och jag kommer även kategorisera videorna utifrån ämnet. Så exempelvis om vi går igenom Sveriges historia, då kommer jag att kategorisera Sveriges historia på spellistorna där ni hittar Sveriges historia. Och där delar jag in videorna från del 1 och till delnumret som vi fortsätter in på. Jag kommer även att berätta om vad historisk litteratur är och vad historisk källa är. Jag kommer förklara olika historiska begrepp, som exempelvis feodalismen och renässansen. Jag kommer även att gå in och försöka föreläsa lite grann om olika personligheter. Ni är alla välkomna med era åsikter och idéer om vad ni vill att vi ska läsa om. Jag vill också påminna om att den här kanalen heter Vi lär oss historia. Och det innebär att vi lär oss historia alla tillsammans. Jag hoppas att ni tycker om videorna som laddas upp och glad om alla prenumererar på kanalen. Vi ses till nästa video. Hej då!